Och alltså innan vi drar igång helt vill jag bara sätta den här lilla snutten i början här i samarbete med National Esport League. För er som såg min förra video så vet ni att jag pratade om det här. Men för er som inte har sett det här så kolla klart på det här är viktigt, det här är nice, det är dunder. Och det är en liga för alla nordiska länder där man kan vara med och spela och tävla i lite olika spel. Och det är CSGO, det är League of Legends och det är PUBG. Och det är prispengar på över 100 000 kronor, vilket är väldigt mycket cash. Om man så bara tänker efter så, ja, det är rätt mycket cash alltså. Alla kan vara med och spela, det spelar ingen roll om du är Silver 1 eller Global Elite eller om du är sämre än Silver 1 liksom. Du kommer bli indelad i din själva skillgrupp så att inte du möter Global Elite som du är Silver 1 liksom. Så du kommer med oavsett, vilket är sjukt bra från mig tycker jag. Alltså jag tycker det är nice. Om du är sugen på mer på det här, glöm inte att klicka på länken i beskrivningen, den kommer vara högst uppe där. Så går ni in där och anmäler, jag kommer visa hur ni gör det nu. Och sen när ni är inne på sidan ser det ut så här, då klickar ni bara på sign up liksom. Och sen gör ni ert konto här lite lätt. Och ja, nu har jag då lagt för lite bilder så inte ni ska kunna se min mail och alla sådana där grejer. Så ja, det är bara därför, ingen så här jättestor grej egentligen. Sen ska ni gå in på er mail och bara confirma liksom mailet, så kommer ni komma till länk tillbaka till sidan. Sen är det bara att logga in igen, välja spel. Jag valde då CSGO eftersom jag tycker det är roligt spelet. Create a team, gjorde V22, blev mitt team, roligt. Sen måste ni connecta ett Steam-konto, väldigt viktigt. Och sen är det bara good to go, och så kör ni, så checkar ni in, så let's go. Och den här ligan drar igång i mitten av november, så det är ganska snart. Och ja, och vill ni vara med så borde ni faktiskt gå in och göra det här hyfsat snabbt. Det är en jävligt fet grej och det är jävligt kul och det finns cash i det. Så varför inte, gå in på länken om ni känner att ja, jag är sugen. Så nu drar vi igång med videon. Många som vet, många som inte vet kanske, så i november så brukar det vara att man inte shavar sig. Man brukar inte raka sig. Jag tror det bara är i ansiktet. Man brukar vara så Gandalf. Ja, men är det hela kroppen eller så här? Nej, du känner, det är bara ansiktet. Det är bara ansiktet, okej. Okay. Jag har ställt mig så här frågan, varför gör man det egentligen? Jag vet att min farsa berättade för typ något år sedan varför man inte gör det här. Jag kommer verkligen inte ihåg vad det var nu. Om jag tänker, några minuter kanske jag kommer på vad det är, men just nu, jag kommer inte på. Fuck it. Många hoppar på trenden att... Hashtag no shave november. Ja, men exakt, fast det är någon ny jävla hashtag nu, jag kommer inte ihåg vad det var. Grejen är såhär, jag brukar raka mig typ så här 2 gånger i veckan, för mitt växer ut snabbt som fan. Jag vet inte, jag kommer nog se för jävla ut om jag skulle låta det växa i 30 dagar. Jag är fett rädd för det här, jag vill typ inte göra det. Alltså jag skojar inte. Du vill raka dig alltså? Alltså ja, jag vill raka mig, alltså jag vill inte... Hoppa på trenden egentligen. Fast det vore typ kul, men jag vet inte. Jag minns förra året så hoppade jag på den i typ såhär 2 veckor. Och sen så bara, jag bara fuck it. Min morsa bara, så men det ser jävligt. Vad vinner man? Vad går ut på liksom? Alltså, man vinner inte jack shit. Tror jag vet inte, fan alltså, okej. Okay. Det jag tänker är att vi kommer köra spin the wheel. Om jag ska göra det eller inte. Så det är 50-50. Och jag vill ju helst inte göra det. Så jag hoppas att det blir... Okej, vi kommer köra spin the wheel. Ja eller nej? Vad kommer jag vara? Jag är att du rakar dig. Okej, okay. Ja. Blir det ja så ska jag... Shava mig. Blir det nej så ska du inte shava dig. Nej, jalla, vad fuck håller du på med? Ge mig min grej. Så vi har ja och nej här, vad sa vi nu? Blir det ja så ska jag shava mig. Exakt. Blir det nej så ska jag hoppa på trenden. Och inte, shava mig. Okej, okay. Dramatisk musik. Nu! Ge mig ett ja! Ja! Yes! I dig Daniel, i dig. Var det i mig? Ja, men i dig säger jag bara. Ja, okej. Let's go! Na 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 na. Nu är jag klar! Jag har inte rakat klart mig om ni trodde det. Jag ska gå in och fixa det. Alright allihopa, nu drog vi till en pizzeria här. Vi ska käka lite middag tror jag det blir. Eller? Vad blir det? Det blir tidig middag. Det blir tidig middag för oss. Eller ja, typ sen lunch. Det här är fan middagstid. Det här är middagstid, klockan är 17.57. Så antingen är det typ så här sen lunch eller typ eller tidig middag. För oss är det ja, det är mellanmål för oss. Så vi drog till pizzerian bara rätt över gatan här. Mitt, eller ja, det är vid hotellet. Så ja, vi inväntar lite goda pizzor. Maten har anlett mina vänner och nu ska vi äta. Jag tycker att pizzan såg jävligt god. Jag sa, ge mig den pizza med mest kött och mest protein. Så jag antar att det här blir bra skit. Hur var din pizza? Den var god som fan faktiskt. Den var det faktiskt. Ja. Nice, ska jag checka in. Jo loppa, nu ska vi dra och hyra en trampa tänkte vi, eller? Har du ens dragit intro till dagens video? Men det här är i gårdagens också. Ah. Det är samma, en och samma, förstår du? Hur som helst, nu ska vi dra och hyra en trampa. Och kinga runt lite här på vatten helt enkelt. För det är sista dagen idag. Eller ja, näst sista, vi åker hem imorgon. Och man vill hinna få den här tärnen liksom. Och kolla himlen. Det är bara sol, inga moln. Och det är bra väder.
Och ett litet mål där, ett litet mål där. Ey. All right, jag vet inte hur mycket ni ser nu. Men nu är vi ute på halis. Eller halt vatten blir det väl nu då? Nej, vänta, så. Hur styr du där? Så vi, åh jävlar. Vi rentar just nu en trampbåt här. Med ryskana. Men den fick vi inte åka för den är bara för små barn helt enkelt. Det är trevligt, vi tänkte så här. Sista dagen, vi måste ut på vattnet och fånga lite tärn. Och ska vi helt ärlig Daniel, vi har inte badat en gång den här resan. Det kommer inte göra eller? Jo, jag kommer göra det. Kom, vi har inte badat i vattnet eller pool på en vecka. Jag kommer doppa fossingen i poolen när vi kommer hem. Det gjorde vi nu alltså, okej. Ja, det är bra, det är schysst till. All right, Europa. Nu åkte lite båt. Det var fan jävligt nice. Det var... Man får den där extra touchen på brännan liksom. Och det är jävligt bra sista dagen man är här, känner jag. Idag kommer en jävligt rolig dag. För om typ 2 timmar ska vi iväg med en grabb vi alla känner här. Han är tysk / spanjor. Jag har inte riktigt fattat var han är från. Var är han ifrån här? Han... Jag vet inte. Alltså han typ flyttade hit när han var typ 3 månader. Alltså han är född i Tyskland och tysk grej, men han flyttade typ till Lanzarote när han var typ 3 månader. Det är typ det jag fattat. I alla fall, och han vet så här någon nice båt typ man kan hoppa ifrån. Alltså, men det är vid huvudstaden, då ska vi ta buss dit man. Fartyg som har gått i grund, alltså typ alltså sån här som en sån här banan. Fartyg, ja. Som fraktar grejer så här. Daniel klagar för att mycket på att vattnet är kallt där. Man bara, hur är det i Sverige nu då, Daniel? Jag är sjuk! Just det. Om vi fortfarande är sjuka grejer, hur det ser ut med det? Alltså jag känner mig typ frisk alltså, helt ärligt. Men jag vet inte fan om det är värt att gymma. Nej, det är inte värt att gymma nu i det här värdet. Ja, det här är sista dagen jag vill ta vara på det här värdet. Nu ska vi i alla fall dra och käka någonting. All right, Europa. När vi var på väg till den här resan, Daniel. Då tänkte jag, jag hade en grej i huvudet. Och det här är typ som en liten challenge. Det är ingen challenge, det är en grej jag liksom, en utmaning jag hade till dig, Daniel. Och jag har sagt till Daniel varje dag den här veckan. Varenda jävla dag han sagt till mig, alltså jag har sjukaste grejen till dig, men jag berättade typ så här sista dagen, eller näst sista dagen. Han droppar bomben när jag är så trött, seg. Ja, Daniel är skittrött och seg nu och han är lite, han mår inte så jättebra. Jag mår jättebra, det är lugnt med. Men, jag vet inte om Daniel kommer våga göra det här, eller vill göra det här. Jag kommer typ inte och göra det. Han har gissat och gissat vad det kan vara. Och jag har gissat rätt någon gång? Jag säger ingenting. Okej. Okay. Men din lilla, du ska... Okej. I alla fall. Och den här grejen har hypat upp som fan. Och nu tänkte jag droppa bomben, vad det är Daniel ska göra. Om, alltså okej, okay. Jag säger så här. Jag betalar allt det här för dig. Ja, det kostar pengar. Det kostar pengar, ja. Men jag tror inte det är jättedyrt här. Så grejen är så här. Jag och Daniel har snackat om det här för länge sedan att göra det i Sverige. Men... Ja, men det är ju tatueringen så baja. Tatueringen så baja under foten. Vi har snackat... Jag sa ju det. Jag vet, men jag vill inte säga någonting. Vi har snackat om att tatuera in Sobaya under foten. Alltså ni vet texten, Sobaya under foten. Daniel har sagt att han skulle kunna göra det. Han sa det en gång i Sverige. Ja. Att vi skulle typ en vlogg på det, men det blev aldrig av. Och jag tänkte typ, här är det jävligt billigt att tatuera sig. Och jag såg en tatueringsgrej bara rätt över gatan här. Skulle du kunna tänka dig att göra det? Alltså... Jag skulle kunna tänka mig att göra det, absolut så. Här, så. Det är så här, för er som inte vet, alltså när man tatuerar sig, jag skulle lägga den under foten då. Alltså, om man tatuerar sig under foten, alltså när man går så mycket, alltså tatueringen försvinner. Efter 6 månader blir det typ helt, alltså sen efter ett år så är tatueringen bort. Ja, jag har hört. Så det är skitsamma. Ja. Jag skulle lätt kunna göra det, men jag har en morsa. Du har en morsa? Jag har en morsa. Alltså... Skulle... Sorry, alltså jag kan lätt göra, alltså jag kan ringa testa mig, jag lovar att hon kommer bara, Jag kommer bara, alltså morsan, kan jag tatuera mig? Alltså mamma, alltså, kolla, så här, det här är till dig mamma. Alltså, jag vet att du inte gillar att tatuera mig, alltså jag kommer att tatuera mig, alltså såhär när jag är 18, jag kommer ha en nice grej. Nej, jag är 18, du är 19 nu. Okej, det är 20, alltså jag kommer att tatuera in grejer, alltså inte så övrigt mycket, men jag gillar så tatueringar, och... Alltså, en text under foten. En text alltså, under foten, kom igen. Ingen ser den. Okay, eller så här, det tycker jag också. Ingen ser den och det är... Och den kommer försvinna. Och den kommer försvinna. Så det är det är så här, det är typ jag skulle kunna göra det liksom. Ja. Det är så här, till och med det, och mamma skulle ställa den frågan, varför är inte du det? Ja, exakt. Grejen är så här, jag gillar inte tatueringen. Han gillar inte tatueringen, jag gillar tatueringen. Alltså jag tycker inte det är nice, jag tycker inte det är snyggt alltså. Helt det är jävligt såhär, nej alltså jag tycker inte det.
Lämna en dislike på Samuel. Nej, alltså ni får tycka på, eller alltså, vissa kan passa i det, men vill göra så här. Många vill göra så här. Vill göra så här. Dislika om du inte gillar tatueringar. Lika om du gillar tatueringar. Så får du typ såhär 400. Hallå. Ingen sådana grejer. Fråga för att få tatueringen med en liten text under foten som kommer försvinna om 6 månader. Ska vi ringa och kolla? Det kommer dock göra jävligt ont, va? Varför svarar? Det är nu du gör det, bara. Du svarar inte så jävligt. Du svarar inte så jävligt. Jag måste ju såklart ha ditt godkännande liksom. Det är en sak som kostar pengar. Som jag inte står för. Alltså, får jag tatuera in en liten text under foten? Aldrig i livet. Aldrig i livet, sa du. Jaha, så du menar att jag inte får göra det så här. Inte ens snälla så här. Du vill inte ge en snabb motivering till varför jag inte får tatuera mig? Ja, motivering. Du vet att det finns en infektionsrisk. Och ja, men det är en så här jättefin tatuering. Vi kollade nu, det är så här femstjärnigt tatueringsställe så här. De har liksom juicebar och allting. Det är så här, de har mycket följare på Instagram också, du vet. Så här, de är värsta kända, de har så här 2 miljoner. Det spelar ingen roll. Det spelar ingen roll. Ja, det gör inte det. Någonstans faktiskt. Det är som, om du frågar mig, det svaret är nej. Ja, men det är det här vi pratade om förut. Jag har ju snackat med dig om, för den försvinner ju efter 6 månader. Det är du vet, under foten, alltså under foten. Under liksom min fossing. Det är där om jag gör en liten text. Nej, jag tror inte du får nolla. Jag kommer tatuera mig i framtiden. Det är bara en så här framtids, liksom, det är en påminnelse. Alltså jag älskar tatueringar, mamma. Ja, när du har slutat hemifrån då. Medan du bor hos mig. Ja, okej. Så när jag flyttar hemifrån får jag tatuera mig? Nej, självklart. Tack så jättemycket. Puss och kram. Jag kommer hem imorgon så ses vi. Jag landar tyvärr typ på kvällen klockan 9, mamma. Typ 9:30. Om jag löser boa, om jag ringer Dulle och frågar om jag får flytta in hos han. Det är lite såhär, när jag kommer tillbaka då kan jag ju såhär tatuera mig. Så här. Om du flyttar hemifrån. Om jag flyttar hemifrån får jag tatuera mig. Ja, jag är 19 och bor hemma. Eller det är ens konstigt. Nu är det inte konstigt. Nej, det känns såhär fett. Jag är 18 år tillbaka. Alltså okej, okay. Så fan. Ja, jag trodde typ du skulle göra det. Men sen fick jag såhär, jag bara nej, jag kommer inte göra det. Men du vet, om du hade gjort det, då hade du inte fått typ såhär badat eller någonting, va? Nej, jag tror inte. Jag tänkte, vad det jag tänkte med. Det är fett såhär, alltså jag... Alltså du vet, man får inte ta på det, man, du vet, nej, man sätter in det. Och sen, ja, och sen just att det är här, jag går med foten hela tiden. Ja. Jag skulle inte behöva gå så här. Vad det jag tänkte att det är kanske är bra att göra sista dagen. Alltså jag kan säga så här, handen på mitt hjärta. När jag har flyttat hemifrån och får göra tatueringen, jag har liksom en tatuering här, när jag har en liksom kompass på whatever. Det kommer finnas en tatuering under den här foten och det kommer filmas. Och det kommer stå så bara. Och det kommer stå Subaya. Eller det beror på vad vi har för trademarks då. Alltså vi kanske har såhär, just nu är det Subaya. Det kanske står Kuklianus. Kuklianus Plianus. Jag sa till Daniel, har du satt hit allting nu? Han bara, ja, allt sitter där. Sen lossnar det. Jo, vi är tillbaka. Här är vår polare som vi träffade för några dagar sedan. Som vi tänkte hänga med, men vi hittade inte honom. Han är i alla fall från Tyskland. What's your name? Patrick. Patrick. So this is Patrick and we're gonna teach him some Swedish words. Can you say räkor? Räkor. Räkor, yeah, räkor. That's good, that's good. That's good, that's good. Yeah, good. Det är bra, det är like. And then we got some, like, pupiller. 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 Ja, ooh. Ja. Det här är bra. That's a hard one. That's a hard one. Jag gillar skor. Jag gillar skor. Jag gillar skor. Jag gillar skor. Ja, det var svårt. Ja. Smältost. Smältost. Den där är bra. Den där gjorde han bra. That's nice. That's really good. Det är dulla alltså. Very smooth. Burgare med ost. Burgare med ost. Nästan. Burgare. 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 Med. Med. Ost. Ost. Ja, burgare that's med ost. Burger with cheese. Nice man. Okay. Okej, nu har vi då mött upp våran polare igen här, tysken, Patrik. Patrik. Ja, jag tror. With a K?
No. Okay. What's he, Patrice? Patrice. Patrice. All right. What did you say, Patrick? Yeah, Patrick, okay. I told you, the Instagram name is like Patrick. All right. Nej, men vi träffar han här första dagen vi kom hit. Fett schysst grabb, han är lika gammal som mig. Så det är fett nice. Och han ska visa oss nice... Oh jävlar, nu vart lite tjena. Han ska visa oss nice ställen vi kan dra till. Fotogrej, han fotogrej som fan. Han har lite kameragrej med sig här. Så det kommer fett som fan. Vi ska dra till någon båt typ, Daniel. Eller vart ska vi ens? Grejen är så här, han visar bild på ett övergivet, eller typ så här, ett fraktfartyg som hade gått så här i grund. Och så var det så här helt så här gammalt, alltså så här, som man tydligen kunde simma in i, gå upp och liksom hoppa ifrån. Och så hade de så här gamla kedjor man kan så här svinga ut sig på. Jag tror inte jag kommer våga. Eller, men han ska, inte han för ska att det, inte för att det är läskigt, för att det är kallt. Det är kallt i vattnet idag. Men det, vi ska till huvudstaden, va? Då syns vi där, för nu ska vi dra till någon buss. Vi ska hoppa på en buss här snart, som tar oss till huvudstaden helt enkelt. Så ska vi kinga runt och dra, ta lite bilder. Oh, han ska hoppa från ett jävla fartyg typ. Vad säger den här grabben vi sitter med, den här tysken, alltså han har berättat så jävla mycket historier. Alltså så här, ja men typ om hans liv här. Det är så sjukt hur vi lever annorlunda, alltså så mer annorlunda vad han gör. En grabb berättar nu precis, det är att jag vet inte om ni ser, men långt där uppe så är det typ som en annan liten by där uppe. Och sen där vi är här typ här bakom grejer där vi bor nu. Där är liksom en annan by. Och när han var mindre, alltså alla hans polare bodde här. Och de flyttade till den här andra byn som ligger där borta. Och han bodde där i 2 år. Och hans mamma hade typ väldigt lite pengar. Och så hon hade inte råd att ge han pengar för bussbiljett. Så han gick varje dag från den byn hit. Och det tog typ 1,5 timme, 2 timmar typ. Eller vad han sa. Och gå. Och så var det typ 1,5 timme, 2 timmar tillbaka också. Han fick gå varje dag. Det är sjukt. För han bor ju med sin morsa här. Hans farsa bor på en annan ö, tror jag. Om jag inte förstått rätt. Det är sjukt. Det är sjukt. Alltså, det finns så jävla mycket mer grejer han har berättat. Alltså. Men det är en av dem. Jag tycker fan det var sjukt. Tänk gå varje dag. 2 timmar ungefär. 1,5 timme till sina polare. Bra hit och loppa. Nu sitter på en buss här på väg till Amrit vi ska. Jag kan inte namn. Vad heter det? Ja, typ någonting. The main town liksom, huvudstaden. Så åker lite buss ett tag. Kul, trevligt. Alltså det här är såhär deras SL-bussar. Hej. Tjena. Yo. Vi går, det är fan nice. Jag vill se lite hur det ser ut liksom. Vi åkte bussen då jävligt länge typ, känns som, jag vet inte. Men, och just det. Vad händer med far... Vad händer med... Oh, jävlar vad... Okej, okay, den här båtgrejen. Vi typ ska strunta i det nu. För det är tydligen en halvtimme härifrån. Så Daniel, vad händer? Nej, för att det ligger långt bort. Och så här... Han sa typ så här bara... Så det är ett gammalt fraktfartyg som metallen har så här... Alltså rostat och grejer. Så han bara, om du skär i så kan det finnas så här... massa bakterier i så här. Ja, det vågar fan inte jag pilla på. Vi skiter i det. Det låter lite onajs. Kort och gott, det är en ny bild ute på Instagram. In och likea, ge en follow, Sampe V2. Står här. Allt det där med promota med Instagram. Men varför inte? Alltså jag tänker också det. Det är så här, gör en grej, tryck på play. Jag lovar att jag roastar dig. Yo, det som händer nu, vi har tagit upp alla våra cams och vi ska så här, det är massa folk som skater här. Så vi kommer så här typ ja, filma lite så nice B-rolls. Så Abbe som redigerar. Vi är på en skatepark. Den här vår polare som vi hänger med här, eller vår polare, men han grabbar väl att känna här. Han känner lite folk som skater som är sjuka och grejer. Så vi ska lite coola grejer. Vi ska kolla på filma. Det kommer nice som fan. Ja, men hämta popcornen och njuta av. Syns vi i den kameran eller? Jag har inte börjat räcka än. Vi syns i båda. Ja. 3, 2, 1.
fattar inte om man kan göra såna här sköna grejer, alltså det är helt roligt. Jag minns när jag var mindre, då ville jag kunna också göra såna här, men det kan man. Va? Man lekte med pinnar och senare. Jag lekte med pinnar och senare, men okej, inte för att han är liksom... Nej, men han, ung, men... han har gjort ett och ett annat när han var. Han har gjort ett och annat. Alltså han har tydligen hållit på hela sitt liv, han är sjuk huvud. Han ska, första gången så körde han bara rakt och landa på sina fötter och bara matade på så att han skulle bli van typ. Och sista gången, eller när han kände sig redo, bara okej, nu dammar vi tricket liksom. Det är en bra metod. Ja, det är faktiskt det. Det är nice. Jag vet inte, nu ska vi käka typ så här middag eller typ, ja det blir typ middag eftersom det är mörkt ute. Vi är inne i någon så här skitkonstigt ställe, alltså jag vet inte. Det här ska vara nice. De säger att det ska vara nice, så det här är typ någon så här restaurang och det, ja. Men jag litar inte på det. Jag ska inte peja för oss. Ja, men vi pröjsar honom sen. Vår King Kong-polare tar med oss till det här stället och säger att det här är fett bra. Kolla bara här, det ser inte så jättelockande ut att vilja gå in där och käka. Eller jag vet inte, vad tycker du? Nej, jag vet inte. Men grejen är, jag litar på vår polare. Käket har anlänt, mina damer och herrar, och jag vet röda inte vad korvar. Röda ser... korvar. Ja, det var fan bra. Okej, här, nu ska jag dra review. Kör. Vad gör du? Mm. Det här var bra. Yeah, like. Det är en tumme upp, det är en tumme upp. Bra jävla tips, bra tips. Hittar du någonting roligt? PS4 3 lax. Gör då? Alltså jag bara, jag letar efter så här, DJI Ronin M. Så han bara, vi har fått in den nu. Så här. Så visar han den här. Ni som vet, ni vet. Det är verkligen inte den dagen jag menar då. Vi har faktiskt lite bilder nu, eller det är mest ni två som gjort det. Jag har inte gjort så mycket, jag bara sitter och degat. Du har providat lite b-roll. Jag har varit och filmat lite b-rolls, som ni säkert redan har kollat på. Vi har tagit massa bilder, ni har tagit massa bilder. Och, eller vi tog lite också med också. Tagit, ja, innan också. Vårt flyglyft är 14.00. Bussen från hotellet går 11.00, så vi måste upp och greja kanske vi typ så här att typ 9 typ. Och vi, alltså vårt rum är så jävla sökigt, så vi måste hem och alltså, packa det. Alltså vi måste verkligen hem nu. Och jag blev inte jättemätt på den här maten där. Det var gott som fan, men vi ska fortsätta döma någonting. Och sen vill jag köpa lite souvenir härifrån. Men typ sätt till några polare och grejer. Jag vet inte. Om du polar med mig och inte får någonting, du ska typ vara glad över det. För det vi kommer köpa, det är inte någonting man tänker såhär, wow, det är ingenting du kan vara, tack som fan. Det är mer, where should we go? There. To the Grand Hotel. All right. The Grand. So if you want, we Grand can Hotel. Go to the Grand Hotel, have a look at the cafe, so you can see the views, and then we gör det. Men då är vi hinner fan inte det alltså. Fuck, alltså Tommy, we don't have the time. Vi ska till 17. Ska vi köra elevator game? Åh nej, alltså. Yo, nu är vi uppe och jävlar, vilken utsikt det är. Alltså jag vet inte om ni ser, för man, det kommer speglas i fönstret tror jag. Men ni borde kunna se. Lite jag kan testa, gå fram här. Det här är alltså vatten liksom. Där ser man liksom sanden. Det är sjukt. 17 våningar upp i luften. Det är på 17:e våningen. Ja, alltså det är galet högt. Jag vill typ bara käka, alltså även om hur äcklig maten än är så skulle jag lätt kunna käka här bara för att ha den här utsikten. De som jobbar här, alltså vår polare, Patrick, han sa till dem, han speaking Swedish. Han sa till dem liksom bara, tja, är det lugnt om vi tar lite bilder eller filmar, typ så gå in och kollar. Alltså det här är ett jättedyrt café egentligen. Och vi frågar för att vi går in här och bara foto och filma. Och typ, alltså utan att köpa någonting. Och de bara, yeah, of course, yeah. Och så bara kom de fram ibland, bara, är det någonting mer ni behöver? Bara säga till. Ni kan komma tillbaka hit när ni vill. Hjärtligt välkomna till. Hade de gjort så här i Sverige? Nej, aldrig inte för fem öre. Aldrig vet. Den här bilen här. Ey, det är Lutzes bil, eller? Det är fan Lutzes bil. Ey, Lutze, ska vi hälsa på den? Ey, Lutze. Lutze, vad fan, är han i Spanien? Ja, det är ju fan random, alltså. Jag visste inte det här. All right, allihopa. Vår buss till flygplatsen går om
10 min. Bussen går om 10 minuter till flygplatsen och vi har inte checkat ut eller gjort någonting. Den går väl om en kvart. Jag måste, så här kan man inte se ut i centrala. Men Daniel, du i centrala vad? Nej, ja, nu måste vi då i alla fall. Vilken King Kong resa efter då? Hur då vi? Men då säger vi tack och adjö för den här ön och det här hotellet. Adios. Tror du vi kommer komma tillbaka hit igen? Det är klart. Spik. Alltså ska jag vara helt ärlig. Okej, vår buss kom typ 5 minuter, men skitsamma. Den kom inte ens hit, vi måste gå en bit också. Hej, det var här vi filmade när vi kom till hotellet precis. Här är famnären tagen ifrån. Jag tror jag står så här typ. Från första vloggen härifrån. Det är det ju. Nice, okej, vi tror vi hittar till bussen nu. Den går om typ 3 minuter. Men vi går i våra myrsteg ändå. Ingen stress här inte, det är inte bra att stressa mina vänner. Gör inte det, det är... Stressa lugnt, exakt. Daniel? Daniel? Stressa lugnt, va? Missade vi... Vänta, vilken tid skulle den gå? Okej, helt här Daniel, så det går 50, den är fan inte det värre. 43! Men det kan inte vara den här. Det är fan inte vår buss. Alltså ärligt nu, ingen skämt. Vi väntar lite till, vi brukar komma i runda om inte, alltså jag... Vänta lite till, på vad? Ta en taxi. Ska du komma? Ja, vi får ta en taxi helt ärligt. Det är ganska billigt med taxi ändå, så det är billigt som fan med taxi då. Jag lallar inte nu, men det kommer en ny buss här, Fuck vad nice. Tum upp. All right, då har vi åkt buss i typ 35 år. Nu går vi av dagen. Hej då. Vi är de sista kvar på bussen, nästan. Konung där framme faktiskt. Det är nästan som att man åker tillbaka till hotellet. Man sitter kvar. Helt härligt, jag vet inte vi gör det alltså. Om ni undrar hur vi lyckades åka buss hit ändå, fast vi missade bussen, så är det så att det kom en till buss direkt efter och vi fick åka med den. Vi fick åka med den ändå. Så det var jävligt schysst. Men nu drar vi ut därifrån. Let's go out from this ship. Alltså jag står inte i den här jävla kran för att checka in en jävla väska alltså. Daniel. Våra kör är fett korta. Nej, skojar du, skojar du. Kolla där. Oh my god. Yes. Woo! Yes. Yes. För alla på sån här långa kön. Långa, äckliga, svettiga kön. Vi går bara hit. Shout out Tui. Sponsor oss. Tack som fan, King Kong. Jag ska bara skriva till Tui. Alltså vi har sponsor. Som och... Tui har liksom varit med och vi vet ju hur de som jobbar liksom, de är ju sköna för att vi, ja. Ja, de är jättesköna. Shit vad de är sköna alltså. Yo, vem Daniel? Yo, vi... Kom in. Ja. Okay, Daniel fick göra såhär stickprov, drogtest och bombtest igen. Ja. Vad fick du göra på vägen hit? Hon bara, ta av skorna. Jag bara, okay, ja. Han fick göra test på vägen hit också, ja. Och sen på vägen hem nu. Ja, vi var tvungna att ta oss dojorna och gå in. Alltså vad är det här för... Egentligen, du var inte tvungen att göra det. Jo, men jag kände mig tvingad ändå. Men alltså, inga andra var tvungna att göra det. Men det är alltid så här, vi som ska åka dit för så här. Massa konstigt. Alltså, de kollar snett på oss. De tycker inte vi är King Kong, men själv tycker jag är största King Kongen. Och du är alltså, King Kong. Du som checkade mig där, du med skägget. Om du kollar på det här, alltså, du är riktigt oking. Hej då, pa. Nu har vi då köpt ett par mackor. En macka. Här inne satt jag och degade förut, men där kom inte Daniel in. Jag tror jag är till för de som käkar BK, men... Vi äter inte BK. Vårt flyg går om typ såhär, typ... Jag tror... Hej, vad är klockan? Nice, det är din klockan. Ja, jag tror jag går om typ såhär 45 minuter. Så vi ska käka macka nu, och sen kinga lite. Och sen ska vi... Sen ska vi kinga mer. Vad god, smaka. Nej. Vad händer? Yo! Vårt flyg går om 20 minuter, och nu står vi här och köper vatten och tuggummi. Ja, man kan borda nu, alltså man kan gå på flyget nu, men det här är vi två i ett nötskal helt enkelt, så vi måste ha tuggummi här och vi måste ha vatten, det är väldigt viktigt till planet. Har du betalat? Nej. Jag håller på att sitta på planet nu och det är skitnice för det är jättemycket lediga stolar, så jag och Daniel får en hel rad för oss själva. Här har vi en hel 3-rad för mig själv, här har vi Daniel, egen 3-rad. Tjo. Nice, ja, jag kommer lägga fetaste timelapse. Så det blir feta B-rolls och timelapse. Ja, det är sjukt nice. Vi ska ändå flyga i 6 timmar. Så det är riktigt nice. På vägen hit så fick vi sitta längst ut här på kanten. Fick sitta bredvid några pensionärer. Och det var trångt som fan. Jag kunde inte göra någonting. Och någon grabb framför mig som lutade sig bakåt mot genom. Alltså det var bara kaos. Men nu jävlar. Nu är jag kudd också. God morgon allihopa. Vi är inte framme i Sverige än, men vi sitter på planet och vi degar lite. Vi har sovit lite idag, eller hur? Vi har sovit en del. Sov du gott? Som fan. Det är så jävla skönt. Klockan är fan. Degar så här.
Vad är klockan? 17.40. 20 i 6, så vi har cirka 2 timmar kvar. Min är 18.39. Va? Vad är det där? Vi har så här 2000 km kvar typ. Det är nära. 2 mil. Alltså, vi har åkt lite mer än halvvägs. Jag har bara 2 mil. 2 mil, tror du det? Vi ses när vi är framme i Sverige. Tjena. God morgon, god kväll, god natt allihopa. Välkommen till okay, en videoblogg. Hallå, jag har ett helt jävla lock för mitt öra här. Jag vet inte, pratar jag högt nu? Nej. Är jag inte det? Viskar jag typ? Ja, du viskar typ, du måste prata högre. Okej, tjena allihopa, välkommen till nej, det gör jag inte. Jo, det gör jag. Du vill att jag ska skrika bara såhär. Nej, hallå. Alltså, ja. Men skitsamma, vi är framme nu, 6 timmar senare. Hur gick flygresan? Den gick fan jävligt. Alltså, jag tycker 8 av 10. Ja, om det var fan. Skulle vara där, då skulle du ha sagt. Ja, det var barn och grejer som skrek. Det barnen var riktigt dåligt. Alltså. Nu ska jag inte ut våra väskor i alla fall, så ska jag möta upp Theo och Ernst sen också, de som lämnade oss här när vi skulle hit. Daniel, är du 5 år igen eller? Ska du hoppa på den där jävla tåggrejen igen? DH är mindre än en månad. Jag värmer upp. Det här är det här är grejer. Alltså det jag lovar, det kommer blow upp mer än Fortnite. Vad fan heter det? Det är no name. Våra väskor kommer upp alldeles nu. Vi har väntat fett länge. Theo och Ernst utanför och väntar. Hur länge fick vi vänta på väskorna? För jävla länge alltså. Alltså jag skojar inte nu. Typ 40 minuter kanske? Alltså. Typ 40 min. Och medan Daniel hämtade väskorna, eller jag väntade på dem, laddade jag min telefon och så tappade den i golvet här. Och sladden gick sönder. Bra jobbat. Tumme upp. Du lämnar like. Ja. Theo och Ernst har stått och väntat på oss nu över en timme. Nu måste vi dra ut. Jag och Daniel har ätit frukost idag. Och jag har fett lite frukost. Sen har vi bara ätit den baguetten på hela dagen. Jag är så jävla hungrig, nu ska jag hem och käka alltså. Ja, fy fan då var man här igen då. Det roliga, varma, soliga Sverige helt enkelt. Nej men det är kul, det är kul. Dock, det är fan typ 7 grader här. Det är typ 7 grader, vi ska inte klaga. Theo här. Fan är som är. Vad har du köpt? Mina damer och herrar, Samuel V2 har kommit hem och det är regnigt och King Kong här. Nice. Welcome to my crib. Tack som fan.